Ja, jag vet inte om den där introlåten är så himla jättebra. Den är lite clashy sådär, standardmässig. Jag vet inte. Hallå allesammans, välkommen till mig i smutsen. Kapitel 8. Körde vi inte kapitel 2, 3, 4, 7, 8? Nej, just det, vi hoppar nog aldrig in till kapitel 9. Så var det, just det. Vi körde lite två snabba huvudstrider i slutet igår och klarade båda. Och sen här är precis efter striden i kapitel 8. Så vi ska springa och bara plocka upp alla så här bond fragments. De vita brukar inte ge någonting. Jag vet inte vad kriterierna är för att få bond fragments direkt efteråt så här. Men vi ska plocka upp all loot och prata med alla blåa prickar. Sen kör vi vidare. Så får vi se om vi väljer att... borde kanske låsas upp en paralog här kanske, om jag gissar rätt. Då ska vi köra den och sen kanske vi kör någon liten skirmish eller något sånt där för att levela upp gubbarna lite. Jag satt och tänkte också idag på jobbet att vi har ju fått två stycken sådana här Master Seals. Som man kan byta klass på karaktärer som har... antar typ rätt level eller något sånt där. Så jag tänkte att jag skulle försöka byta klass på två gubbar. Eftersom jag numera har två Master Seals. De verkar ju dyka upp, ska vi inte säga frekvent, men de är inte lika så ovanliga än så länge som de i början var, kort och gott. Så då har vi några gubbar att prata med, inte dig. Nej! Just ja, Illusions, de kom och landstred attack. De ville prata med kungen skulle komma eller något sånt där. Och sen var det en massa tjafs och sen knöt familjen upp sig bakom och bara yes. We will unite behind you, old dad king. Och sen tar vi till Somniel så ska vi gå igenom och plocka upp lite loot där. Och sen göra det vi behöver göra där. Kolla så att vi preppar upp alla bäst. I leave Brody a castle in the royal guard's capable hands. Yes, your majesty. You can count on us. Done a fine job protecting it all these years, haven't we? We won't start slacking off just because you're not around. Excellent. And when we return, you'll be treated to a victory feast. Yes! Looking forward to it. See you soon, your majesty. Strong of body. Strong of heart. All right. Time to head out. Here we go. They're wrapping up their goodbyes. Yes. Onto the border. Onto the border. Det var inte riktigt det vi valde. Vi valde ju att ta Somniel som är våran lilla hub. Enemies med en grön säck ikon kommer släppa ett item när de blir besegrade. Den infon har vi redan fått. You are not available, go go fishing! Jag visste att det skulle finnas fiske i det här spelet. Jag och fiske är ju inte riktigt vänner alla gånger kan jag ju säga. Och det vet ju alla som har hängt med ett tag när vi spelade Red Dead Redemption 2. Det var någon legendary fishing som vi skulle göra där och jag tror jag höll på i 45 minuter. Jag förstod inte alls vad jag skulle göra för att få upp den fisken. Har vi gett Herb? Jag tror det. Han får tomat nu. Kollar vi hälsan. Eller glädjemätaren ner till höger. Oh. Bra. Och sen gick ju linan av. Och jag var så frustrerad och allt sånt där. Och sen kollade jag upp hur man skulle göra. Då fick man lite tips över hur man skulle kunna göra för att fånga upp den lite snabbt. Och sen bara... Blup, typ 20 sekunder senare efter jag kollat upp det tipset så hade jag fångat den. Men i alla spel nu för tiden så finns det någon form av fiske. Allt ifrån Stardew Valley, Red Dead Redemption och nu då även Fire Emblem. Och alla gubbar som har prickar på sig, som ni ser på minimappen här, är sådana vi ska prata med, som han här. Så här. Jag trodde de gav någon så här... Pretty Pebble Bonds. Det är Bonds jag är ute efter. Bonds behöver vi ha för att göra andra sämre ringar men ändå som boostar någon form av stats. Så då får vi kolla in det här fisket här då. Hej.
Hej fiske. Ska vi börja fiska nu också? Bara för att... You're not available to go fishing. Aha, tack. Okej, fish guide. Vi kollar... Va? Det var inte mycket. Okej, fishing. Yes. Understood. I shall call Prince Diamant for you. Han följde med. Jag trodde de skulle... You can have fish in the pond. Press A to cast your line. Keep an eye out for the ripples big fish make. Press A when the fishing float drops to its lowest point to hook the fish. If the fish target tilt L opposite to its movement, reel fish in or it will escape. Once you reel the fish in close, press A repeatedly to reduce an endurance. And when endurance falls to zero, you catch it new fish. Blah, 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 blah. A modest rod. Fish with barf. Okej, okay. Ripples. Big fish ripples. Okej, okay. Där hade vi en. Det var ingen direkt big fish. Det såg ut som en typ mer som om det var en droppe från regnvatten. Perfect, assist. Ska vi se. Åh, jag smackar på han rätt betalt. Åh. Success! Nu måste vi ha S++ på det här. I suppose fishing isn't all about results. Tiny. Do you want to keep going? Okej. Okay. Vi har ju bara en rod. Vi fiskar med barf igen. Nu ska vi se om vi har någon bättre. Se om det är någon större här. Den var liten, den var liten. Och den där. Den kändes lite större här i närheten. I don't know. I don't know. Säger jag bara. Yes. Han ser större ut på bilden. Kom igen nu då. Där. Bam, success. 2 av 2. Fiskar vi inte direkt supersvårt kan jag säga. I'm impressed. En ål. Bone fragments 120. Ska vi fiska? Do you want to keep going? Nej. Come back soon. Vi vill inte fiska mer. Well, clear, clear. Agreed. Agreed. Ja, det var ju kul att fiska. Då har vi lärt oss fiska. Man trycker i motsatt riktning och sen spammar man av när en... vad fan har vi hästbajs där för? Spammar vi av så fort det bara går där sen. Brum, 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 brum. Vad säger du då? Frågan är om det är värt att bry sig om vad de gillar för någonting och ge rätt gifts eller om det bara spammar gift. För den som vi gav hästskit till, det var ju den enda som gubben som har dött här. Så att ge hästskit till någon, det är inte kanske den mest positiva upplevelsen för de här gubbarna. Skulle jag vilja säga. Shit happens liksom. Lite fyndigt sagt. Pun intended. Ska vi se, vilka ska få lite bonus XP här nu? De här, vi får ju 3 efter varje strid, standard här då. Du går nästan upp en level, så det kan det vara värt att köra för att boosta på. Nu börjar vi få rätt många här. Mystical, Fire Thunder, jag vet inte. Jag gillar ju min, vad heter han då? Framme är ju min healer. Klanne där, ja. Magic Attack 20, men hon verkar ju bättre på dem på det mesta då, eller? Magic 15. Okej, okay, vi börjar med uppe här. Vander, start, du får gå upp en level. För det kommer du säkert få tillräckligt med XP för. Är den här. Fram, 33
Det är nästan en one shot här. It's okay. I'll win the next one. Shall we say, with age comes wisdom. Yes, we have heard that before. Surprising accomplishment for this old buddy. Yes. Standard och sen jag gillar ju hennes. Louis också i sig bra, boosta upp hans defense eftersom det är de två som står längst fram och ska ta en hel del dynga av alla andra. Det här är inte heller riktigt fair fight. Och nästan att han vann ändå, min magiker. Ah, magiker vann! Louis! Det tål inte magi, det är märkbart det. Conversation available. Vi kör en... Louis får köra igen, det går va? Ja, det gick. För då kommer han troligtvis upp i level. Yay, Alfred! Noll damage. Oh. Easy win. Thanks for showing me what I still need to work on. Did I win? How satisfying. You should have benefit my attention to detail. Yep, yep. Bra, då har vi fått bonus XP. Då ska vi kolla här. Vi hade ju... Change class. Smutsen så tänkte jag att jag skulle byta klass på. Han är ju en Dragon Child. Det vore ju konstigt om vi valde att göra någonting helt... Det är många klasser man kan vara om man vill. Ändra till någonting annat än Divine Dragon, egentligen. Keeper of the power of the great reigning dragon. Use Divine Dragon, sword and martial arts. BLD, undrar vad det stod för. Har vi någon... Jag har ingen info ute där. Bättre avoid, bättre dodge, boost. Finns det någonting att vänta på här? Nej. Become the Divine Dragon, young master. Divine Dragon smutsen. I can sense your power. I will use it to fight for everyone. As the Divine Dragon. Divine Dragon! Och vi har ju en till. Kan vi byta klass på dig eller? Hur ser det ut här? Det gick inte. Bra. Kanske, jag vet inte. Framme då. Har du någon möjlighet att byta klass? Nej. Alfred, kan du byta klass då? Allting var grått där också. Nu, Etty. Min favorit. Sniper, hon kan bli sniper. Espa bows. Master of the bow who target the foe's weak points with precision strikes. Avoidance, mer dodge, mer styrka, magic defense också. Alltså det här... Jag kommer inte byta bort henne i närtid. Hon är min go-to-karaktär bakom defense-killen om man säger så. Så det är bra. Not a bad fit. Mind if I take it out on the test run? Yes. No, I mean. Ja, nu har vi inga mer så nu är det ju svårt att göra något här. Vänta, det var några som inte hade ringar. Det kan ju bli mandatory här. Bättre vi hoppar in i rätt kategori. Inte emblem rings. Ska vi se vilka Anna är just runt. Henne kan vi ta vad som helst på. Lapis. Jag är inte säker på hennes Iron Blade där.
egentligen. Men vi dunkar på den där. Hade vi något mer S-klassaktigt? Hon är magiker som får ta den. Amber är a cavalry. Har vi någon som får köra lite defense då? Alkrist var pilbågsskytt. Där. Tänk om man kunde få ha en strid med alla. Det hade varit tufft. Alltså alla sina gubbar sen. Säg att det är tufft. Nu är det ju tråkigt eftersom jag kommer typ saknar ju då två gubbar. En som inte var mitt gäng som dog och sen en som dog i mitt gäng. Därför var en death. Den andra som inte var med i mitt gäng räknas inte riktigt. Det såg bra ut och sen gick det åt fanders. Kom igen då. Så, ska vi plocka upp lite mer loot här bland djuren. Karp! Hade katten varit och jagat karp? Det är grymt. Sen ska vi väl... Ingen bond. Nope. Sista looten här uppe kanske. Och sen ska vi göra lite armhävningar. Alltså som jag, det är det inte har maxat. Och det är styrka vi får av det. Så det är därför vi kör armhävningar. Yes! Strength training. Push-ups. I wanna go super hard. Okej, vi tränar med barf då. Barf. 2, 1. Perfect. Nu är 19 perfect kvar då. Nice. Aj! Failar redan nu när det är lite lätt. Perfect. Barf står och tittar på mig där. Där. Yes! Looking good. You got this. Mhm. Tack. Jag pratade om det här igår. Tänk dig själv att göra 15 armhävningar. Och sen efter 15 armhävningar då ökar du takten dessutom och gör de sista 5 ännu snabbare och bättre liksom. Perfect. New high score. Strength plus 2. 50 bronze fragments. Quit! No, thank you. Vi gör det där typ alldeles för ofta redan som det är. Nu ska vi in här till lunchrestaurangen. Du har blåa prickar. Det brukar vara något. Donation. Achievements. Claim all. 870. Kan vi donera även Brodia? Can adopt. Rutile marmott. Ser ut som någon bäver där. Vi har 45 000. Okej. Okay. Brodia ska ju upp till en level i alla fall. Gold, corrupted, silver, corrupted. Jag funderar på om vi ska dunka upp 25 000 där. Då har vi ändå 14 000 kvar. Vi kör. Spear. Vi fick en 2 donkus. Sen är det 50 000 till nästa. Okej. Okay. Måste vi kolla på det här spjutet sen också.
Vad har du för... Ja, hej där. Bye. Vi börjar med att rensa vårt inventory här. Manage items. Du har ju vind som vi inte kan ha. Store. Secret book. Expand to grant dex to use it permanently. Permanently. Use. Alltid huvudkaraktären. The Iron Sword. Jag vet inte hur egentligen. Store. Vulnerary. Iron Great Axe. Store. Jag gillar inte den. Hon ska ha en heal. Vi har en healstav. Take. För den är ju snart slut. Gäller att trycka på rätt knappar här. Steel Lands. Land Design Foe. Du fick en spear här. A powerful throwing lance that can be strike, that can strike close or at range. Det är ändå bra. Physical attack 27. Hit 100, 115. Den verkar vara lite halvdan hit. Ja. Iron bows och torches. Vi har väl inga mer pilbågar. Longbow. Fire at long range. Why not, säger jag bara. Why not? Lance, iron lance, steel lance. Vi slänger med den där. Woolen är inte toxin. Men 13. Du använder magi. Expand to grant rest. Jaha, jag trodde det var swap var ju... Ja, då tar vi store bara på dig då. Woolenary. Store. Okej, alla verkar ha ändå items nu. A sword made to penetrate heavy armor. Jag plockar väl upp den då så att vi har två där. Så. Du skulle ju även plocka upp. Consumables, talisman. Boosta. Kanske är smartare egentligen att fördela ut det där. Egentligen. But who cares? Well, hey there. Vad har du för vapen nu då? Nu när vi har lite koll på vad andra har för vapen. Vi bara hoppar in här så kollar vi. Iron Blade, Iron Sword, Lance, Ridger's Blade, Iron Great Lance. Smashes Foes. Den attacken gillar inte sådana som Smashes Foe. An axe whose long handle helps reach mounted foes. Den där är Smashes, den gillar inte. 19. Effective against armor. Det är 18-19. Jag scroll the offensive martial grant F. Jag scroll the basic. We use initiate combat attacks twice. Okej. En card. A fighting knife intended for close combat. Poison hit foe. Du har iron dagger. Lite sämre träffprocent med högre crit. Here you go.
Du får den. Fire, det räcker va? Search. Ja. De övriga verkar inte vara någon märkvärdig. Nej, bra. Nu är vi nöjda, nu är vi nöjda, nu är vi nöjda. Take care, take care, take care. Och vi ska köpa en. I thank you. Så. Här har vi, kan vi köpa Master Shields också? Second Silver är det då? Expand to change user to a different class in the same tier or set level in the current class from max. Från max till 1. Resettar man en karaktär då? Eller gör man, resettar man karaktären så den kan boosta ännu mer? Jag vet inte. Den där måste vi ju köpa. Kan vi byta klass på någon annan här då? Nu spenderar vi pengar kors och tvärs här. Teleport user 5 space away. Do come again. Yes. Där var bara massa clothes och ser ut här. Det struntar vi. Refine. Just det, vi hade gjort liberation. Och där har vi plus ett med 30 irons. Och det känns som att ska vi ge ett slott 100 här? Och sen fick vi tag i någon, när vi kollar här, longbow. Det gick inte. En steel bow. Det är 85. Det är 3 steels. Jag vet inte på den. Alltså det känns ju som att det är något spännande som sker här uppe. Men du säger 16, 19. Den här, har vi någon annan som heter någonting special special här? För liksom att bara levela upp en så här standard Iron Lance känns ju lite... lite sunkigt egentligen. Killer Lance lät ju fett bra. Fett roligare. 110. För att få bättre hit. Här kan vi göra fire. Där har vi ju min lilla grabb. Det är alltså en extra på varje. Tror vi kör. Vi kör en fire 2 här. Vi har lite pengar kvar. Card har vi precis. Ja, ah, vi kör den. Det var inte så super ut. Så, bra, bra, bra. Nu är vi klar. Nu har vi levelat upp en massa. Vad betyder en grey förresten? Ja, det är det jag har gjort här. Okej. Okay. Så om vi skulle då ta en grey på fire då. A standard tome of fire magic. Beginnings. Holy känns ju bra där. Det har ändå allting plus på. Fast. Ja, vi kör holy på dig. Mm-hmm.
Ska vi, vi ska engrava någonting mer som vi levlade upp här, va? Vi levlade upp någon pilbåge, eller? Kanske vi inte gjorde förresten. Jo, en kar den gjorde vi. Så. Skaffar vi oss de bästa förutsättningar för att klara Street. Och då kör vi... Travel. Den är bara. Där är alltså... Okej, nu blir det tre skirmishes. Vi ska bara kolla vad som det står att det är kapitel 9 då, eller? Då ska vi ha base... Oh, inventory här. Vem vill lämna upp ett i här då? Louis, change class. Kan du byta klass till någon? Du kan bli en general. Hamlar de per automatik högst upp de som vi... vad de passar till. Heavy armor fighter, boasting both independent defense and fearsome offense. Alltså det syns lite snygg bild. S-klass på spears. Klart. Vi använder ju honom. Varför inte boosta upp honom? Alltså, levela upp honom helt enkelt. Och sen är det mycket glädje i fabriken. Du ser. Mycket glädje i stats. Kolla vad Louis, han är jättenöjd. Den där höll jag på att glömma. Bra. Alltså, så nu kan man ju börja köpa dem också. Då känns det liksom som relevant. Att använda dem där. Så att eftersom då är det ju ingenting som... är en begränsning om man säger så. Training base level 14. Allting är base level 14 numera. Jag tänker här. Iron steel fick vi där. Där fick vi bara iron. Och iron. Så den där känns ju dum. Vi prövar den här fighten här ute. Vi kör en egentligen en förhoppningsvis en level up fight här. Det är så jag tänker att ta den här. Även fast den verkar vara svårare levelmässigt än kapitel 9.